Ja, ljuvliga sommartid. Härliga tider nu när man får gå på bete, eller hur? Hur lång tid behöver hästen egentligen på sig för att vänja sig vid ett foderbyte? Ja, normalt så säger man ungefär mellan 7-10 dagar. Sen finns det de hästarna som kan behöva ännu längre tid. Men cirka 7-10 dagar för att mikrofloran i grovtarmen ska ha en chans att ställa in sig på det nya fodret.